Det här är lite av ett aha-moment för mig på, när det gäller den nya synten som jag har skaffat, Behringer K2, som då är en klon av Core MS-20. Jag har suttit och försökt lära mig hur den här fungerar och har då följt ett tutorial om hur man kan skapa en ganska häftig regneffekt genom att använda oscillator 1 och ha den på noise, och sen använder man noise-generatorn vitt brus här som då skickas in och påverkar high-pass-filtret så att det blir lite så här kracklande effekt i det vanliga bruset då. Det är ganska häftigt i sig, men sen finns det en triggerfunktion, och vad killen gjorde, det var att han tog det vita bruset, nej, det var det rosa, pink noise, och skickade då in i en externa signalprocessor som man kan använda och boosta signalen. Gå tillbaka in i VCA, i amplifiern, och sen ut till en extra kanal då. Kanalen längst ut är just nu bara white noise, det där kracklande regnljudet, medan här är en ganska häftig åskeffekt som man kan faktiskt få genom att trigga knappen. Så vi ska lyssna på det. Det hörs hyfsat dåligt, men drar upp regnet lite. Och vad som sen är svårt att höra är åskan, så vi ska se om den fastnar på filmen. Så, here we go. Hur häftigt som helst. Om vi skruvar ner regnet och bara lyssnar på åskan, jag kan kräma upp den lite, ska vi se. Som sagt, det kanske inte går igenom riktigt i videoinspelningen, men det låter verkligen häftigt tillsammans med regnet. Cool liten enhet, mycket att lära sig. Så det är bara att fortsätta. En tumme upp för henne. Till och med två, om jag nu kunde hålla två.